Skön Melke Michel, som väl vet hur det är att spela på den här arenan, besegrade ju Assyriska. Och här får Assyriska ett jätteläge. Och titta där! Det bara smäller efter 1.40. Ja, ett lysande anfall. Rakt igenom. Östersund, spelarna har knappt kommit ut på banan. Och det smäller direkt. Assyriska med en drömöppning. Han får ju en fantastiskt fin träff där. En fin lyftning. Och så är det ju härligt nickat av Blanco i första läget. Bra uppspel också. Inlägg. Nilsson, nu var det väntat och ja, de får... Ja, titta på det där! Titta på det där! Vad är det för träff han får? Han gör ett sånt mål varje säsong. Fredrik Holster. Kapcevic igen. Ja, han är också på jakt efter det sjunde. Det passerar. Michael Lobo passerar också. Vad bra spelat Östersund. Där sitter reduceringen. Michael Lobos förarbete är ju briljant. Sätter upp för Alex Dyer som kan raka in bollen i öppet mål. Kaptenen får göra mål. Det var Dyers fjärde för säsong. Titta på den finessen där ute. Och David Urmas kan inget göra. Michael Omo, briljant förarbete. Det är egentligen Omos mål. För där behöver vi bara sätta till foten för att placera in Östersunds första mål. Ängelholm BP, den matchen följer vår resultatmässigt. 2-1 är det nu också. Här kan det bli lägre nivån! Ja, den sitter 3-1 för Assyriska. Det behövs ibland inte någon kraft för att göra mål. Det räcker bara att man dyker upp. Alexander Nilsson på bortre stolpen. Och Ali Keita får retligt nog se den där bollen rulla in i mål. Ja, så fick han en kyss på kinden också. Alexander Nilsson efter det där målet. Ja, det är Randeborn med inspelet. Ja, frågan är om det inte är självmål faktiskt. Ja. Det ser ut som att det är nästan till. Fem matcherna har slutat med 2 assyriska segrar, 2 Östersundvinster och 1 oavgjort. Och här ska vi följa det här läget för en friläge för Brandeborg. Kan bli 4-1! Det är 4-1 i assyriska! Kristoffer Brandeborg serveras och har helt fritt läge. Och då missar han inte. Till när Assyriska utökade till 4-1. Brandeborn blev serverad av Gustavo Blanco. En så bra passning, en så fin passning av Argentina. En lysande speluppfattning. Och det är också en perfekt placering. Och Ali Keita får hämta ut ännu en boll ur sitt mål. Han kom in senast för Assyriska. Kapcevic. Kapcevic. Igen! Ja, Kapcevic! Dragan Kapcevic stänker dit 4-2. Här får inte Assyriska undan boll. Och då är han ju klinisk, Bosnien, i avslutningsskedet. Smacka in 4-2. Ville avsluta i det här skedet. Men lyckades sen få med sig bollen. Och
snabbt avslut som överlistade Malmqvist. Men det är ju bara minuter kvar när ordna i tid. Det är ju, ska ju till ett mirakel att Östersund ska komma tillbaka från det här. Dragan Kapcevic gör sitt sjunde mål i alla fall. Är han målbäst i Östersund i och med den noteringen?